Sista i den här serien då, motivera varför uttrycket 1 plus x multiplicerar med 2 minus x i parentes multiplicerar med x. Finns det också x där upp där. Oj, oj, oj. Subtraherar med x upphöjt till 2 multiplicerar med 1 minus x i parentes då. Okej? Okay? Vi ska först förenkla på något sätt. Så har vi 1 addera med. Vi har ju x här. Och vi har också x här. Så x multiplicerar med x är x upphöjt till 2. Multiplicerar med 2 subtraherar med x. Sen har vi x upphöjt till 2. 1 subtraherar med x. Så har vi 1 plus x upphöjt till 2. Multiplicerar med 2. Så har vi 2x upphöjt till 2. Sen x upphöjt till 2. Multiplicerar med negativ x. Är negativ x upphöjt till 3. Och sen har vi negativ x upphöjt till 2. Och sen har vi positiv x upphöjt till 3. Och det här är ju 0. Som ni ser kanske. Så har vi 1 plus, vi har 2 där, vi har 1 där. Så har vi bara x upphöjt till 2. Okay, den här förklarar till exempel, den här aldrig blir negativ. Därför att x upphöjt till 2, även om ni har negativ, till exempel x är lika med negativ, negativ 5 till exempel. Så x upphöjt till 2 är samma sak som x multiplicerat med x. Så har vi negativ 5 som är vårt x. Och sen negativ 5 igen. Så får vi också positiv. Så den kommer aldrig bli negativ på grund av den här. X upphöjt till 2.